Vad fick du för betyg? Läraren sa att han ville ta hit mamma eller pappa och prata om det. Oh, nej. Ett föräldramöte. Det kommer ju ta evigheter för dem att simma hit. Alltså, att bli kallad till speciellt föräldramöte är aldrig bra. Jaså? Du måste ha fått värsta feta IG. Du kanske måste gå om nu. Oh, då, det är hemskt. Känn mig helt under ytan, stackars. Åh, kan vi inte göra något? Jo, jag har en idé. Allt läraren behöver är en familjemedlem. Eller hur? Så, vi klär ut oss till en. Inte jag. Vi går ju alla i hans klass. Han kommer känna igen oss. Men vem? Okej, Långsam. Kom ihåg, du är Lagunas faster Attiralg. Ja, och du har två sjöhästar som heter Roger och Blinkis och ni bor på havets botten. Blub, blub. Du är ett havsmonster så stönar lite bubbligt, okej? Varför är Långsam klädd som ett algmonster? Föräldramötet ju. Ha, ha. Hajar du? Nu behöver du inte vänta länge innan du får veta hur illa det är. Va? Jag förstår att ni bara vill hjälpa till, men om jag har fått IG så lär det här inte göra saker mycket bättre. Du måste vara så stolt över Laguna. Hon är min bästa elev någonsin. Bästa uppsatsen någonsin? Det var oväntat. Där ser du. Jag sa ju att det skulle bli bra.